11.38. Då har vi skriv med ord, det står där. Jag ska inte skriva, men jag ska berätta. Jag skriver här först här då. Här A där. Det är 0,03. Vi har 2 decimaler, det betyder att vi har 100 delstal. Så det här är 300 del. B har vi 0,7. Vi har bara en decimal, det betyder det är tiondel. Så vi har 7 tiondelar. Första 300 delar, den andra 7 tiondelar. C 0,95. 2 decimaler, det är samma sak som i A. Det ska vara 95 hundradelar. Och den vi har C, är det 0,60. Ser ni här, man kan säga 60 hundradelar. Därför ni har, ni har 2 decimaler. Men man kan förkorta den till 60 delar. Jag ska visa varför. Jag vet inte vad eran facit säger. Men jag skulle kunna godta som svar 60 delar. Men om de säger 60 hundradelar, det är också okej. Okay. Jag kan titta på er svar. Det är facit. 11.38. 60 delar eller 60 hundradelar som jag har sagt. Så varför 60 delar? Därför 60 hundradelar, ser du det? Så kan man få bort de två. Så blir det 60 delar istället. Hoppas att ni förstod det.